Idag ska vi packa upp Rut C50, en kraftfull 5G-router från Teltonika med bland annat Wi-Fi 6. Så häng med, ska vi dyka rätt ner i kartongen. Rut C50 kommer i en brun förpackning. Den är enkel men robust och skyddar routern under transport. Dessutom så är det lite plus att se ut som att Svenska Wellpappförbundet gjort tummen upp för förpackningsdesignen. Men den är väl skyddad och kommer fram till dig utan att ha skadats. Det är väl det viktiga. Men låt oss öppna kartongen och se vad vi har här på insidan. Just den här versionen kan möjligtvis vara en förserie och därför ligger allting inte lika välstrukturerat i kartongen som det kanske brukar. Men låt oss i alla fall se vad vi får med på köpet. Först och främst SIM-adapter och SIM-nål för dig som vill ta ut SIM-kortet eller har fått fel storlek på SIM-kortet. Vi dyker vidare och ser att vi har fått med oss en stycken Ethernet-kabel i en pappkartong. Vi har fått med oss en GPS-antenn med SMA-kontakt, ytterligare en pappkartong. Wellpappförbundet jublar fortsatt. Vi har två stycken 5G-antenner, en och två. Och sen har vi naturligtvis nummer 3 och nummer 4. För till skillnad från många 4G-routrar som kanske har två, ibland fyra stycken antenner, så har 5G-routrar alltid fyra antenner. Vi dyker vidare ner bland plastpåsarna så hittar vi tre stycken magnetfotsantenner. Då är de här då avsedda för Wi-Fi. Så är det. Avslutningsvis ett nätaggregat. Men låt oss fokusera på huvudartisten i den här showen, Rut C50. Och även den låg i den här försändelsen inrymd i en brun wellpappkartong. Och Rut C50, det är en premiumrouter från Teltonika. Den är gjord i svart aluminium och den har en rad olika anslutningar på bägge sidor. Framförallt på den sidan där det ryms antenner så finns det många antenner. Wi-Fi 6 gör att den har tre stycken antennportar med RPSMA-anslutningar. Vi har en GPS-anslutning i mitten och sen har vi hela fyra stycken 4G-anslutningar. Man lyckas smyga in en liten USB-port också på den gaven. Tittar vi på andra sidan så har vi anslutning för nätaggregatet med power. Det finns en slott där man kan stoppa in SIM-nålen, ni vet den där som vi fick med oss i leveransen alldeles nyss. Vidare så har vi då indikering om vi har en eller två SIM-kort i. Vi har indikering om Wi-Fi igång, om vi har någonting som händer på Ethernet-porten och 3G, 4G och 5G. En bantad version av signalstyrkeledderna, inte 5 utan 3, räcker säkert alldeles utmärkt. Inte så många som tittar på de här kan jag tänka mig, utan går in i routern och ser efter istället hur det ser ut. Vi ser en indikering utav Wi-Fi om vi har 2,4 eller 5 GHz Wi-Fi. Vi har fyra LAN-portar och en vanlig LAN-port, det vill säga en WAN-port som även kan användas som LAN-port. IP30-klassad är routern och hastigheten via 5G den kan vara upp till 3,4 gigabit per sekund. Som jag nämnde i första delen så har vi ju också fått med oss fyra stycken 5G-antenner. Och de här 5G-antennerna är då vinklingsbara antenner med SMA-kontakt och sätta direkt på routern. Ja, den här modell, stor glasspinne helt enkelt. Och de här funkar bra för den allra flesta typen av användningsområden. Även de här Wi-Fi-antennerna med magnetfot, vilket gör att man kan få bort dem lite från routern. Det är bra tänkt. Mycket bättre antenner kan jag tycka än jag har sett i en del andra routrar där antennerna medföljer. Så det är bra jobbat. Vill du sen hitta något annat sätt att nå ut i omvärlden än bara via de här antennerna, du kanske behöver någonting kraftfullare, ja, men då skulle jag rekommendera att du tittar på de olika antennerna från QU Wireless som heter Q-Spot och Q-Max i alla fall i den stund vi spelar in den här videon. Och de här antennkapslingsburkarna kan man säga, det är alltså en kombinerad antenn, du sätter in routern direkt i den. Det fina med dem är att de har ett minimalt avstånd mellan antennkontakterna på routern och själva antennelementet. Och det här håller nere dämpningen så att du maximerar signalen både in och ut och får bättre prestanda. Jobbar du i industrin så vill du kanske montera den här på en dinskena och då finns det en rad olika fästpunkter för dinskena på den här routern helt enkelt. Allt utom på framsidan och på kortsidorna. Och de här dinfästena, de beställer du extra på vår hemsida och här finns också fästen för montageplåt. För
dig som ska montera i ett apparatskåp utan din skena, eller varför inte bara skruva fast den på en vägg, i ett fordon och så vidare. RUT C50 har många funktioner som gör den till ett starkt val. Först och främst så stödjer den 5G och det är ju bra i sig, men den har också fallback till LTE Cat 20 och det här säkerställer att du har en stabil anslutning oavsett om du har taskig 5G-täckning eller om 5G inte har byggts ut ännu. Så jag tycker att det är ett säkert kort att få en bra uppkoppling. Dessutom så har den här då Wi-Fi 6 och det här gör att du kan få trådlösa hastigheter via Wi-Fi på upp till 2,4 gigabit per sekund. Och det här är också perfekt för att kunna hantera till exempel många anslutna enheter. Är du intresserad av vad routern är eller vill använda GPSen till att till exempel tidssynkronisera? Ja, men då är det ju perfekt att den här faktiskt har stöd för extern GPS-antenn. Glöm inte också att Teltonika har en rad avancerade säkerhetsfunktioner som VPN, brandvägg och stöd för många olika krypteringsprotokoll och IoT-protokoll för den delen. Dessutom finns det då tillvalstjänster med VPN-uppkoppling och så vidare till Teltonika och där hjälper vi dig gärna igång och hjälper dig att få en lösning som fungerar över tid. Okej, låt oss djupdyka lite under den svarta kåpan, även om jag faktiskt inte tänkte skruva isär routern i fråga idag. Men den här routern, den har i alla fall imponerande prestanda. Den har en dubbelkärnig 1,3 GHz ARM Cortex A53-processor, 512 MB RAM och tack vare det så klarar den att göra tunga beräkningar utan problem. Och det här är viktigt när man har en router att själva konstruktionen i router ska kunna klara av att skiffla data kontinuerligt utan att tröttna. RUT C50 eller RUT X50, så vilken ska man välja då? RUT C50 den har ju både snabbare processor och dessutom så är den lite mindre, lite strömsnålare och så har du tillgång till Wi-Fi 6. Både X50 och C50 har ungefär liknande prestanda just i själva anslutningshastigheten som den kan hantera då. Men C50 har en lite bättre arkitektur vilket gör den lite bättre rustad för svåra typer utav beräkningar. Så om prestanda är superviktigt, om du har en applikation där du verkligen behöver en router som ligger på maxnivå av vad som går att få idag, då tycker jag att du ska satsa på RUT C50. Ja, men om man får sammanfatta det då. Jag tycker RUT C50 den innehåller det som du behöver ha ut av en krävande router. Du har en snabb processor, du har aluminiumkapsling, det klarar bra temperaturområden, det är gigabit ethernetportar, det är dubbla SIM-kortsplatser, GPS och så vidare. Listan har ni redan hört mig säga några gånger genom den här videon. Men kort och gott, RUT C50 det är en robust router för krävande tillämpningar. En high-end router från Teltonika som är helt perfekt för alla typer av krävande installationer. Men nu sitter du kanske och tänker att RUT C50 det här är någonting jag behöver beställa. För det här kan vara precis det jag behöver i min applikation. Men då går du in på www.induo.com och beställer en RUT C50 där. Så får du en leverans inom kort. Vi erbjuder bra support för dig att komma igång. Och vi tycker det är jätteviktigt att du har en lösning som fungerar över tid. Så att du inte installerar en router och sen får problem längre fram för att du har glömt någonting i setupen. Så om du behöver stöd, om du behöver prata med någon av oss, då ringer du oss på 08-659-4300. På hemsidan kan du också boka ett möte med en specialist om det är så att du har ett behov av en större anläggning och behöver hjälp med att tänka runt inställningar och hur de här enheterna ska fungera många år under drift. När vi ändå pratar om hemsidan www.induo.com så gå in där och chatta med kundtjänst om du dagtid har några frågor om våra produkter. Det kan vara RUT C50 eller andra produkter. Annars får jag tipsa om att prenumerera på vår YouTube-kanal och dessutom hänga med oss på LinkedIn för alla de senaste nyheterna direkt när de händer. Tackar dig för att du har tagit dig hela vägen till slutet av den här videon och önskar dig en fantastisk dag. Ha det bäst! Tack och hej.